Nu ska det handla om det brutala överfallet på, eller i hockeyrinken förra veckan. Någonting som fått hela Sportsverige att gå i taket. Det var under uppvärmningen inför matchen mellan Rögle och Västerås. som det här hände. Vi ser Rögle-spelaren André Devaux. Han står och pratar vid båset, slår klubban i isen och ger sig iväg och ger sig på Västeråsspelaren Per Helmersson se ser vi det igen. Slår mot vaden och mot huvudet. Och att man ser våldsamheter. I hockeyringen. Det, det är ju inte ovanligt. Men, men det unika här, Life, det är ju mm. ändå att det här sker alltså under uppvärmning före matchstart. Ja, ja, det är intressant. Och juridiskt intressant, inte minst. Va? För att så fort matchen har börjat, då, då har man ju, i och med att man deltar i den, så har man ju då gått med på vissa villkor. Om man ger sig i leken får man leken tåla. Så hade den här matchen varit igång, mm. då tror jag inte det hade varit så intressant. För där har jag sett värre det var. Så det var nog ingen åklagare som skulle ha höjt på ögonbrynen åt det, men nu händer det före matchen. Ja, ska vi titta närmare på och, och här står den här tomten då, som vi kan kalla för gärningsmannen. André Devaux, ja. Duktig ishockeyspelare. Där har vi offret. De där båda har en historia. I, i matchen innan så har det här offret knälat till den här. Kanadensan ganska rejält, va? Mm. Så, så de är ganska rejäl. Han är lite sur på honom. Det kan finnas ett hemmotiv här. Det kan finnas ett hemmotiv. Men hur som ja. helst så sägs det någonting mellan de här båda vad Det är oklart. Mellan eh... ja, –Mellan tränaren. Han är hälften så stor i verkligheten. Ja. Assisterande coachen <laughs> som står där. Det är ja. Han säger någonting till honom och han åker fram hit. Dunkar till honom så och sen han trillar i då passar han på att rappa till honom i huvudet med klubban och sen så börjar de brottas och så där ja. och, och nu är det juridiken. Vad är det här för någonting? Jag med tanke på att det är före så vill jag nog påstå att det vi ser där det, det är i fall eh, nog för att inleda förundersökning om misstänkt misshandel eller eventuellt ringa misshandel. Ringa misshandel? Ringa misshandel. Det är så betalt, misshandel. Betalt, det man brukar ta in med lite marginal i början så säg att det räcker för att inleda en förundersökning om ett misshandelsbrott. Ja. Vad kan det ge för straff? Ja, varsågod. Inte så mycket tror jag, men ja, i värsta fall fängelse. Men det, men, men, men det, den springande punkten är att det är före matchen. Mm. Det där att han åkte på en, en väl så saftig omgång i matchen innan. Det är ju det är juridiskt mindre, mindre intressant för det var medans matchen pågick. Mm. Och det är inte tillåtet att komma en vecka senare och hämnas på det här viset. Va? Kan man ja, säga att han har finns... ett uppsåt här? Ja, vad han har sagt i honom är ju högst otydligt. Ja. Han kanske säger så här: Nu var du en, gör ger det inte på den där. Va? Ja. Har han sagt så här: Åk ut och döda den, fan. Då är det en annan. Då kan det ju vara en anstiftning. Va? Men... Men det vet vi faktiskt inte. Och han är förhållandevis tystlåten. Han är också mycket tystlåten. Han är avförd i hockeylaget han spelar. Så att det kan nog bli knepigt. Nu blir det ju en polissak. Mm. Tror du att det kommer leda till åtal? Ja, jag utesluter inte. Och det är mycket ovanligt ska du veta. Och hade det varit under pågående match så tror jag ingen hade ens funderat på detta. Mm. Så det Här blir intressant. Här ser man då vad gränsen ja, för hur mycket visst, våld visst, och man får använda då, inom ja, sporten. Det här är ju egentligen inte match. Nej. Men, men det är naturligtvis mening en känslig situation. Ja. Men, men hade han haft lite, <laughs> om han hade varit lite kallare så skulle mm. han ha försökt vänta in tills matchen hade börjat. Mm. Då hade han säkert kunnat göra värre. än det han gjorde nu. Och Ingen hade då höjt fingret mot honom. Han hade hamnat i båsen, kanske, om hade gjort sådär. Ja, Vi får återkomma till det. där ärendet. också. Ja, det är